Nu är vi här på Rangsjömon och idag så håller vi på att trycka ihop kanterna för att vi ska stänga in dem imorgon. Så det vi gör nu det är att flytta dem mer ihop till varandra och så sen även att vi kör lite större och kollar om vi ser några mer små skockar som vi samlar in på mon här. Så det är väl dagens göra. Så nu tar vi väl och kör igång här. Dags. Nu ska vi ta och stänga in här på Rangsjömon så vi får ta och lasta dem härifrån. Och... Efter vi har stängt in renarna i hagen så ger vi dem först mat. Sen bygger vi på med extra vävar runt hagen för att renarna inte ska kunna fara ut innan vi lämnar dem för kvällen. Ja, eftersom jag tappade bort min GoPro så blev det lite svårt att få på film när vi skilde ut renarna, så jag hade tänkt att prova förklara med den här istället hur det gick till när vi skilde ut dem. Ja, här har vi då det som ska föreställa hagen och med renarna i då förstås. Så det vi gör när vi först kommer fram till hagen är att bygga upp en portabel skiljningsanläggning som är i sektioner som vi sätter ihop. Efter vi har gjort färdigt byggnationerna så jagar vi in renarna in i silen som är i mitten. Därifrån drar var och en ut sina renar åt varsitt håll. Vi drog ut våra till en kammare närmast vägen så vi kunde lasta på renarna därifrån på kurarna. Och så håller vi på fram tills allt är färdigskilt. Och nu har vi skilt färdigt så vi har två kulas. Jag och kollegan håller på att köra ner nu till Gårdsjö, heter det, öster om Sollefteå. Så nu stannar några andra kvar och fortsätter att skilja ut det vi har då, så blir det till att hämta det sen då. Så ja, det är väl bara att köra på här med bilen tills allt är färdigskjutsat. Nu har vi fått lossa det här, alltså nu är det bara att fara upp igen och hämta nästa lass.
Ja, det känns då bra att se att renarna verkar då beta där vi har släppt dem. Och, ja, man får ju bara hoppas på att det håller i sig vintern ut nu.